vi gå vidare med en tjej som väldigt snabbt blev en favorit hos den väldigt, väldigt kräsna Alexander Bard. Här är Fanny! Du är duktig på att sjunga tycker jag. Jag håller med Alexander Bard. Jag inte har den här. Nej, du får ha den här micken. Hej! Hej! Du får hålla den själv om du vill. Tack. Du kan ju det här. Hur har du? Ja, det är bra. Hur var det här då? Det var stört. Ja, men alltså den är lite större än den scenen vi var. Alltså jag känner att jag är lite så här. Nej, men vad härligt! Ja. Var det kul då? Ja, det var jättekul. Jag tror jag kommer njuta av det mer nu efter än vad jag gjorde under tiden för jag var så jäkla nervös. Men det hördes inte på rösten tycker jag. Gjorde inte det? Akta så du inte står bakom mikrofonen där så får du inte. Playtittarna ser det. Shit. Ja, det vill de ju. Det blir trevligare så. Ja. Men du, var du nervös innan också? Ja. Mm. Väldigt nervös. Ja, men perfekt. Då var det avklarat. Då ja, inte vara nu kan man bara så här. Okay. Mm. Hur känner du när du har ändå gått några veckor sedan du åkte ut ur Idol. Hur känner du när du ser tillbaka på tiden? Oj.
Alltså det känns som att man har liksom inte hunnit landa riktigt i det än, även fast det har gått några veckor nu. För det var en sån sjuk resa, och jag tror att, alltså jag vet inte när jag kommer kunna, alltså känna in att det verkligen har hänt på riktigt. Men det har det. Det har känns det. Det lite som en skolavslutning för er ikväll när ni samlas alla, ja, i finalen? Ja, men det gör ju verkligen det. Det är helt, alltså kommer det vara efter, man bara, oh, det känns verkligen som en skolavslutning, ja. Tror du att ni kommer hänga ihop som ett tajt gäng efter Idol? Alltså jag hoppas ju verkligen det. Det är väl det, jag tror vi alla hoppas på det, såklart. Det hoppas jag med, och jag hoppas också att jag får vara med ibland. Alltså jag vill också, alltså jag vet ändå. Inte. Nej, jag vet inte. Jag kämpar. Jo. Vem tror du vinner ikväll? Nej men gud. Ja men, du måste. Alltså jag vill ju att båda ska vinna, men jag tror att Lisa kommer vinna. Du tror att Lisa kommer. Då får vi se hur det blir, det är inte långt kvar nu. Nej. Tack snälla Fanny. Tack själv. Ge en varm applåd. Nu ska vi få träffa en kille som tog sig hit på ett helt unikt sätt, helt nytt för Idol 2014 via TV4 Play-biljetten. Han liksom bara åkte rakt in i kvalveckan och sen dess gjorde han succé på succé på succé, och han blev killen som gick längst i hela tävlingen. Han hamnade på en fjärde plats. Här är Ludvig!